Den 9 maj firar Ryssland. De firar att de för 70 år sedan vann kriget. Att de räddade världen från nazisterna. Ryssland måste kanske rädda världen igen, säger vissa. Så heter det. Stora fosterländska kriget är andra världskriget. Förra året beslutades om 2300 nya stridsvagnar, 1200 nya helikoptrar och stridsflygplan. Men fest blir det i Ryssland och parad, stridsvagnar och soldater.